Jag sitter här på huk med en åkare som just har kommit i mål, trött sådan. Vad heter du? Jag heter Nils-Olof Åsman och åker för Karlslund i Örebro. Hur gick det tycker du? Det gick tungt idag. Jag hade trott att jag skulle klara 7 timmar, men det är 7:30 ligger jag på nu. Men okej, jag kommer tillbaka nästa söndag och då går det fortare, det vet jag. Ska du åka Vasaloppet alltså? Ja, jag åker dubbelt. Det blir 13 året i rad som jag åker dubbelt. Sen är det 40 år sedan jag åkte första gången Vasaloppet, så att det blir 40-årsjubileum. Men jag har bara åkt 25 Vasalopp, eller det blir mitt 25:e på söndag. Alltså, förbättrar du tiden under Vasaloppet, själva Vasaloppet? Förra året gjorde jag det. Då åkte jag på 7:10. Tappade medaljen 1 kilometer från mål. Men okej, det var bra. Jag står i 50 startled och det är jag nöjd med. Absolut. Är det på grund av kanske att det är mycket folk som det inte går snabbare på Vasaloppet kanske? Du har köer, men att alla åker fortare framför så att det drar undan. Och sen så, ja, det drar undan fortare så att man hänger med. Det är mindre långsamåkare när man åker från 50 startled, utan alla som åker där, de är duktiga. Och det gör liksom att även fast man kör upp i klungor så går klungan fortare än idag. Därför det här är så många olika hastigheter på folket. Men för att orka 2 9-mila lopp under en veckas period, hur har du tränat upp då? Nu stretchar jag här så jag inte får någon träningsverk. Imorgon har jag bokat in massage, helkroppsmassage av min kompis som ska göra det. Och sen så vilar jag nästa hela veckan. Jag åker inte en meter utan jag bara vilar. Och sen så ska jag balla om skidorna och få bättre fäste. För idag hade jag tejp och det gick inte. Och sen satt jag ändå sen där spray på, men det hjälpte inte ändå. Utan jag slapp klister idag. Så det har jag tappat tid på. Ork. Har du lämnat in skidorna till en vallabod av Tåkos? Ja, det gör jag nere i Örebro hos Lindells som sköter om mina skidor. Så det jag åkte på idag, det är glidvallan som jag hade på Vasaloppet förra året. Så vadå, har du inte åkt emellan? Nej, jag har åkt bara 4 mil på de här skidorna sen jag åkte i mål tills jag tog fram dem nu. Så att det var så bra glid. Så att glid hade jag inga problem. Jag hade jättebra glid, men det var fäste. Men är det alltså samma slags valla eller samma valla? Alltså glidvallan är densamma. Man kan åka på glidvalla. Har man bra glidvalla så behöver man inte valla om efter varje lopp, utan man kan åka det. Jag har åkt till och med 4 gånger på samma glidvalla. Alltså öppet spår och Vasaloppet, öppet spår och Vasaloppet. Och det går det också. Jag åkte bra. Jag åkte under 7 timmar alla gångerna. Så att det går. Slutligen vill jag bara önska dig lycka till Vasaloppet på söndag. Ja, 52 någonting. 52-32 tror jag. Du får kolla. Det ska jag. Bra. Absolut. Tack så mycket. Ja.